Går det lugt, mannen? Nej. Nej. Men vad? Vitta på dig. Vad vill du beställa? Jo, jag skulle ha två stycken calzones. Ja, hallå? Ja, jag bara gick pizza. Ja, 15 minuter kvar. Ja. Allt 10 minuter Vi är borta länge, eller? Men herregud, vad händer? Men vad fan, vad händer här?